Det är tidig morgon här, denna söndag, med Colin. Vi har i stort sett inte gjort någonting. Klockan är 8 kanske, ungefär. Vi vaknade vid 7 och han har fått en flaska så att han skulle vara kvar i sängen lite grann. Och sen så har vi inte gjort något annat, så vi ska byta kläder på honom nu. Idag är det faktiskt lite kyligare ute, det är inte kallt, men det är ändå 20 grader istället för 30 grader. Så idag så ska han få ha en body på sig med långärmat. Dels, den är inte så, den är ganska tunn den här, så den skyddar också mot solen. Och sen till det så ska han få ha de här jeansshortsen. Och behöver byta lite blöja på honom och sådär. Så jag tänkte jag skulle göra det. Och sen är det dags för frukost för den här lilla. Vi har fått in lite rutiner, så vi brukar liksom göra ungefär så här när vi har våra morgonar. Innan han ska börja förskola och sådär. Så då börjar vi med att vi ligger kvar i sängen och sen så han får sin flaska. Nu var det i och för sig bara en timme sedan han fick välling, så han behöver kanske inte äta riktigt än. Nu har han kläderna på sig, så då ska vi bara sätta fast hans favorit napp. Han har fått testat andra också, men det här är verkligen hans favorit och det är smidigt med den här napphållaren. I och med att han är ju ganska stor, så han behöver ju inte ha napp hela tiden. Så då spottar han ute och då kan han hänga här. Sen är det väl dags att börja, inte vänja av honom, men ändå lite så att han inte behöver ha den hela tiden. Men han har inte varit hemma så länge än och vi tar saker ett steg i taget. Nu ska den här lilla pojken få leka en stund innan det är dags för frukost. Frukosten håller på att bli gjord just nu. Så vi har några minuter kvar innan han ska få äta. Så jag tar fram hela lådan med leksaker. Jag tänkte att han skulle få... Vill du ha den? Här, kan du hålla den? Och så kan du skaka. Här, ta den. Så. Och så kan... du behöver inte kasta den. Den han ända. Och så gör man så här. Nej, men du behöver inte släppa den. Du kan hålla i den, så. Kolla, så. Här, du kan hålla den om du vill. Så. Nej, du vill inte. Vad har vi mer då? Vi har en till. Pop. Den kan man också hålla. Se, hör du? Den låter. Vi har många skallror. Den kan hålla. Så är jag. Nej, du vill inte hålla den där. Håll den där då. Ser du vem som är här då? Det är Colin som är i spegeln här. Vad vill du höra av? De här tycker ju du om. Du tycker om att rasa efter att jag har byggt upp. Eller hur? Oj, vad du sitter snett. Behöver du väl inte göra? Med en hand är jätteenkelt sånt här. Ska vi bygga den här bredvid dig? En. Två.
Nej. Oj vad det var snett. Ja. Åh. Oh. Tack för den du Colin. Mm. Så här har vi hans frukost. Idag. Ibland får han lite annorlunda. Men just idag så får han det här. Så det är lite. Eller det är filmjölk. Och jag har inte hällt upp så himla mycket. För han äter inte massor. Men lite. Och sen. Så det här ska jag ge honom lite i taget. Därför att det ligger på en sån här. Men det är väldigt vanligt. Och Colin, för Colin är det så. Men att de inte vill att det ska blandas. Till exempel flingor och filmjölk. Äter mycket mycket sämre. Om det är blandat i en tallrik. Istället för att ha lite filmjölk. Och sen att de kan plocka flingorna när de vill. Det är jättevanligt hos barn. Och, eller yngre barn ska man väl säga. Och även för Colin. Så är det så. Så här har du hjärtan. Fick du en sån här skål idag. Och han har även lite vatten. För det tycker han om. Så jag tror att vi ska dra upp dina ärmar. Skulle ha haft en haklapp på dig. Tror att vi får hjälpa honom lite helt enkelt. Så det inte blir mat överallt. Mm, ska du ha några flingor? Lägger några här. Så kan du ta en om du vill det. Ser du det? Att det ligger några flingor där. Ja, bra. Så. Vad glad du är. Ja, vilken tur. Vad bra. Här har du. Du kan ta den. Om ni undrar, han ser sig själv i kameran. Så det är liksom. Så det är det han gör. Oj. Idag var det visst jag som kastade ner. Hundarna har lärt sig att det är under den här stolen som man ska sitta. Då får man mat. Det är alltid någon som kastar ner någonting. Här. Bara ha lite vatten också här. Med tanke på omständigheterna så är det faktiskt ganska bra. Och det är bara det här kvar. Så han hade 4 typ knäckebitar. Så han har ätit 2. Och en ligger i filen. Som han i stort sett ätit upp. Och en ligger där. Men några gurkbitar har han ätit. Och han har även kastat ner några till hundarna. Han ätit typ en gurkbit. Jag tror att det var 8 stycken sådana här halvår som har ätit typ en. Och sen har 3 där, så är 4. Och sen har han kastat ner typ, ja, jag vet inte hur många det var. Allt vatten har han däremot druckit upp, så det var bra. Flingorna har han faktiskt ätit bra, om man får säga så. Några ligger kvar, men på det stora hela har du gjort ett bra jobb, Colin. Nu ska vi torka dig lite. Så kan du gå och leka sen. Så vi tar händerna. Och munnen. Och i och med att jag hjälpte dig med filen. Så är det faktiskt inte så, så kladdig som man skulle kunna tro att du skulle vara efter en måltid. Så nu ska jag städa här medan han leker lite. Så jag tar bort allt det här. Och så torkar jag bara av med lite papper. Oj då, det var inte meningen. Sådär. Och nu är klockan 10 kanske. Och den här lilla saken börjar bli väldigt trött. Jag hade hoppats att han skulle hålla sig vaken en liten stund till.
Men ska jag vara helt ärlig så verkar det inte som det. Så. Vi har EM igång just nu. Vet jag inte vad det är. Men så vi kollar lite på det. Och vi får se om han somnar eller inte. I så fall får han vila i soffan den här gången. Hej! Ska du också vila med Colin? Går du det? Det är inte så ofta du är med i filmerna längre. Nej, ni behöver den andra. Så ja, vi får se helt enkelt om han somnar eller inte. Jag hann faktiskt knappt avsluta sista klippet innan han somnade. Så han ligger där under och sover. Jag är lite så här tveksam hur jag ska göra med filten, för det är lite varmt. Men ja, det här är vår morgonrutin. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den. Snart så börjar ju den här lilla saken på förskolan. Så då kommer alla våra rutiner och sådär vara helt annorlunda. Så tänkte få passa på att göra en morgonrutin nu innan de börjar förskolan. Så ja, tack så jättemycket för att ni har kollat. Hejdå!